Kolla då. Hej. Vadå, vad ska jag göra? Ska jag... Vi kollar hur vi är. Vi gör alla, allting. Först. Syns inte. Ja, så märkte du. Först foten bakom huvudet. Andra foten också. Jag har fått upp den. Du måste dra upp den. Nej, jag kan inte. Okej, söndag. Men det kommer inte såhär. Killa län. Bryggan. Gå ner i bryggan. Men det är skitsvårt att sänga. Nej då, jag klarar det. Om du flyttar på dina ben. Wow! Vända. Du landar mjukt i alla fall. Alltså, upp. Okej, sen... Kan jag testa den här igen? Syns jag? Jag tror inte jag kommer klara det. Vadå? För jag knäckte ryggen. Sådär. Nej, vänta. Jag måste testa en gång. Wow! Okej, vad ska jag göra nu? Nu kan jag suga mig snabbt. Jag tror inte jag kan. Men sitt så här. Böj dig ner. Så här kan jag göra. Det är klart du kan. Då ser man ju inte. Kliv ner så. Vänta, du. Jag kan inte, jag måste dra upp benen. Okej, vänta. Ett. Släpp. Jag håller i dig. Nej, nej, nej. Jag ska böja mig bakåt. Jag har inte testat det här förresten.